Ronny Årsten från Saltsjöbo. Ronny är ett fint namn, det heter min pappa. Ja, nej. Ja, jag ska inte tänka på honom nu, men det är du som har huvudrollen här idag. Ja. 43 bast, egen byggfirma. Ja. Livet rullar på. Ja, det får du göra. Ja. Men du, det var lite kul när du liksom tog den här vinstlotten, för du hade egentligen tänkt att köpa dem som presenter. Du köpte ett gäng. Jag köpte 5 som en present egentligen. Eller min fru skulle köpa 5. Så, men då köpte jag 10 istället, för vi skulle få varsin. Så fick min familj dra varsin, och sen tog jag en 5:e. Och så lade jag bort 5. Och så var det vinst på mig. Det är meant to be. Det var meant to be. Nu är det här, det är dags att börja skrapa. Varsågod och välj en lott. Ja, tar vi en lott här. Du bara tar en i mitten där. Ja. Gå på känsla, det funkar det. Som får sist. Det. Och du har med dig barn och fru som har tummarna i kulisserna här. Ska vi se, då börjar jag också. Varsågod. Verkligen. Ronny Årstein från Saltsjöbo. Vad ska du göra med vinsten då? Har du hunnit planera det? Nej, det har jag inte gjort riktigt. Får se hur mycket det blir. Ja. Sen sånt här skulle jag vilja ha. 12% tar ju vi också. Ja, ja, precis. Ja, det är en bra första rad alltså. Ja, den var fin. Ja. Fin, fin. Oj, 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 en till där. Hör du det? Härligt. Nej, det här känns ju väldigt lovande alltså. Ja, om du fortsätter så här. Inga 100 000 inte i alla fall. Nej. Kom igen. Ja, gör så på sista. Ja, som alltid. Kom igen nu. Kom. Ja. Ja, en 250 000. 250 000! Woohoo! Grattis! Kul. Vad roligt! Ja. Tack! Men vad ska du undra dig nu? Ja, vi får väl göra någon resa eller någonting. Någonting får vi hitta på. Definitivt. Ja, familjen de står och nickar i kulisserna. Ja, ja, det måste vi. Vad roligt. Stort grattis, Ronny. Tack så mycket. Sköt om det, Ronny. Hälsa familjen. Tack. Ja, ibland blir det abrupta ämnesbyte här, men det är vi ganska vana vid. Ja. Nu har vi fått Leif G.W. Persson med oss, och idag så ska det handla om 2 fall som engagerar lite extra, Leif. Dels en serievåldtäktsman som släpptes fri trots hög återfallsrisk som han har bedömt, men också en överklagan till Högsta domstolen som sticker ut. Ja, om vi börjar då med Niklas Eliasson då, som är känd som den så kallade Örebromannen. Han har beskrivits som Sveriges värsta serievåldtäktsman. Han blir flera... Det är inte sant faktiskt. Det är inte om man räknar antal och våldets grovhet. Men han ligger högt upp på listan i en kategori av personer som inte har utmärkt sig i en positiv mening. Så att säga. För han begick ju flera våldtäkter under 5 års tid, då, mellan 2005 och 2010. Och den 11 oktober blev han villkorligt frigiven, och då har han suttit 2/3 av sitt 12-åriga straff. Men trots att frivården misstänker att det finns en stor risk för, det för återfall, riktigt, så blev han alltså villkorligt frigiven. Ja, det är väldigt svårt att komma runt de reglerna. Va? Och så förr i tiden så då skulle man ju bete sig rimligt eller helst hyggligt och bra när man satt på anstalten, för annars så kunde det där skjutas upp. Det var villkoret av hur man betedde sig, så att säga. Men idag kan man i stort sett bete sig hur som helst och ändå bli villkorligt frigiven. Det som kan hindra det är att man begår nya brott medan man sitter där, så man får en ny påföljd. Så att det är inget konstigt så långt. Att återfallsrisken är hög, det är ju riktigt. Va? Den vanliga våldtäkten begås mellan folk som känner varandra sedan tidigare eller har en relation till och med, eller i varje fall har träffat. Det som kännetecknar överfallsvåldtäktsmän är att de ger sig på ofta utomhus vilt främmande kvinnor. Då. Och han är en sån. Deras beteende är ofta starkt rituellt, och det ligger väldigt djupt i deras psyke, och därav också den höga återfallsrisken. Men det känns ju väldigt obehagligt att det är inget trevligt alls. Kan få komma ut. Och återfallsrisken är ungefär så där 50-50 i hans fall. Han är ju dessutom ganska ung. Han var väl 23 år när han dömdes, tror jag, för 7 år sedan. Så han är 30. Men det finns ju en historia också att man kan om man hårdrar lite säga att en del av offren hade aldrig drabbats om inte polisen hade begått ett misstag. Ja, nu är jag inte riktigt med. Nej, men alltså det här att man bokar av topsning till exempel. Ja, och just så vidare. Det. Ja, du menar så. Ja. Ja. Ja, nej, men då måste vi hålla regelsystemet vid den tiden i minne. Va? Ja. För att idag så hade man inte bokat av någon topsning per telefon, utan då hade man åkt hem och gjort det. Men då så var regelsystemet ett annat. Va? Mm. Så stretar man emot så slapp man ofta bli topsad.
Ja, det här var ett sätt att streta emot, och dessutom ett ganska civiliserat sätt. Det vanliga är att de sitter på polisstationen och bara skakar på huvudet. Mm. Och då kan man ju lägga märke till dem på ett annat sätt. Så ringer upp någon som låter fullt normal och trevlig. Och sedan så har han inte tid och så vidare. Okej, okay. Och så försvinner den väg. Han hade, eller har dessutom väldigt bra bakgrund och sådär. Så fanns inga konstigheter i den delen. Ostraffad och allt möjligt, va? Han var liksom inte så där. Han stack inte ut, va? Nej. Men det var ju ett omfattande arbete som pågick under flera år. De topsade väl över 500 personer. Ja. Men topsningen lyckades han ju ducka då. Men hur blev han till sist? Man går ju sen systematiskt enligt den här profilen, och man topsar flera hundra personer och då åker han med det svepet till sist. Mm. Men det ser annorlunda ut idag då? Ja, det vill jag nog påstå. Ja. Idag har man blivit väldigt liberal i sitt topsande. Man har ju till och med topsat i Ulricehamn i stort sett samtliga i en viss ålderskategori. Mm. Med tanke på ett mord som har inträffat där. Och den hittar man ju faktiskt också. Problemet är att han hinner hängas innan man åker och griper honom. Mm. Men Leif, alltså han fick ju 12 års fängelsestraff. Varför får en person som har gjort sig skyldig till så här svåra brott inte livstidsstraff? Nej, alltså, det kan han inte få enligt straffskalan. Han hade kunnat få 14. Mm. Men 14 hade varit han fick 12 med hänvisning till sin förhållandevis låga ålder säkert. Jag kommer inte ihåg domen. Men sen han suttit häktad ett tag och sen suttit inne i 7 år. Och 2/3 ska han ut och 2/3 av 12 blir 8. Va? Mm. Och nu släpps han ju snart också. Men vård är också en påföljdsmöjlighet. Jag tänker om man dömer att återfallsrisken är så hög. Liksom och det finns sådana projekt som rullar hela tiden när man så att säga, försöker prata förstånd i personer med den här kriminella bakgrunden. De lyckas inte så där. Om jag ska uttrycka mig milt så lyckas de inte till 100%. Mm. Och det här ligger säkert väldigt djupt hos honom. Och då ökar återfallsrisken. Mm. Det är ett rituellt beteende och väldigt djupt grundat. Mm. Kommer han att hållas koll på av polisen? Ja, det tror jag inte man ska räkna med. Va? Om det däremot händer något liknande nytt, då kommer man naturligtvis att bli intresserad av honom igen. Men då är ju liksom skadan redan själv. Ja, precis. Och där finns ett intressant äldre fall. På 70-80-talet så härjade en våldtäktsman i Göteborg som gick under namnet Göteborgsmannen. Han var också sån där serievåldtäckare. Och sen tar det plötsligt slut. Och sen några år senare så har vi liknande våldtäkter på Söder. Va? Och han döps då till Södermannen. Och då är trillan på lätten ner i huvudet på en av de här utredarna som har varit med ett tag. Så han kollar då och upptäcker att Göteborgsmannen har flyttat till Söder i Stockholm. Mm. Och då var man hemma. Va? Mm. Men han är väl antalsmässigt den som har dömts för flest våldtäkter, tror jag. Mm. Mm. Ja, vi ska till ett annat uppmärksammat fall, även här då med strafftiden i fokus. Riksåklagaren överklagar en hovrättsdom angående bland annat grov våldtäkt mot barn. Vi har grafik på vad den här gärningsmannen dömde för, som vi kan se. Alltså mängder av övergrepp på ett barn i 9-årsåldern, ska vi också säga. Och i hovrätten så dömdes den här mannen till 9 års fängelse, alltså långt ifrån då ett maxstraff på 14 år som nu riksåklagaren yrkar på. Ja, det är riktigt. Ja, alltså i tingsrätten får han 11 år. Maxstraffet i det enskilda fallet för den här typen av brott, de har pågått i 4 år för övrigt. Ett 100-tal övergrepp medan offret är 9-13 år gammal. Och där finns det då möjlighet att döma honom till 4 år. Han får maxstraffet i det enskilda fallet till 10 år. I tingsrätten får han 11 år. I hovrätten så blir han så att säga dömd för ytterligare brott i det här större sammanhanget, samtidigt som man sänker påföljden till 9 år. Och då flyger kapsylen av den här åklagaren och säger att om det någon gång hade varit motiverat att tillämpa maxstraffet, så hade det varit i det här fallet. Va? För det är det man undrar, vad ska behövas till för att ett maxstraff ska
Jag menar att den här personen har gjort sig skyldig till vidriga saker. Ja, jo, det är riktigt. Det här är verkligen ingen trevlig människa. Och för en vanlig, normal människa så blir det här ganska obegripligt. Va? Alltså en vuxen man som i ett hundratal tillfällen förgriper sig sexuellt på en liten flicka som är mellan 9 och 13 år. Exakt. När det gäller upp. Ja. Nej, ja, det kan jag förstå, det tänkandet. Och nu har man begärt prövningstillstånd till Högsta domstolen för att se... Så man får ett auktoritativt uttalande. Anta att de säger så här, jo men vi tycker nog att 9 år är fullt i sin ordning, va? Då är jag ganska övertygad om att vi kommer att få ett förslag om en lagändring. Mm. Men att det blir som en motfråga, att de måste motivera varför. Ja, det är riktigt. Ja, jag förstår åklagarens upprördhet. Alltså. Ja. Ja, gud, men kan det här bli, beroende på hur det slutar, sen kan det här bli något fall som man tittar tillbaka på som någon slags prejudikat? Ja, eller ja, det beror ju lite på vad HD säger. Va? Mm. Och säger HD så här att när vi tycker nog att det här är fullt i sin ordning, då är jag nog ganska säker på att det kommer att väckas förslag om en skärpt lagstiftning. Mm. Men tror du att de kommer säga det? Ja, man ska aldrig säga alldeles. HD har ju... Därför sitter ett antal gamla liberaler. Och eftersom det är ytterst få numera så är det någon slags intellektuell mening hedervärt. Va? Men det strider väldigt starkt mot den folkliga rättsuppfattningen. Mm. Det gör, ja, det är ingen tvekan om det. Avståndet är som störst, om vi domstolsväsendet vi tittar på. Avståndet mellan den folkliga rättvisan och den juridiska, den ökar ju högre upp man kommer i systemet. Va? Mm. Är inte det ett problem egentligen? Ja, det är klart att det är ett problem. Men samtidigt så ska vi nog få ansenliga problem om vi lät den folkliga rättvisan löpa fullt ut. Va? Men jag menar förtroendet för rättsapparaten. Ja, förtroendet för rättsapparaten skadas ju naturligtvis. Va? Jag tänker då, innan valet så satt vi här, Leif, och pratade om alltså den här stora fokuset som var på brott och straff bland politiska partier. Men det handlade mycket om gängkriminalitet och så vidare. Ja. Inte så mycket om de här frågorna och strafftid och så vidare. Vi får inte glömma bort samtyckeslagen som togs några månader före valet. Mm. Eller, vad var det? Den trädde i kraft 1 juli, så det är bara ett par månader emellan. Mm. Men den var säkert också en sån där politisk produkt i den meningen att den kommande valet tryck på bakifrån. Mm. Men när vi pratar om strafftid och så är jag bara nyfiken på alltså vilka, jag menar det här fallet vi pratar om nu senast, den här flickan som har blivit utsatt för de här övergreppen. Mm. Som du säger, jag tror hon just har fyllt 15 år nu. Ja, men det är så gräsigt så man vill inte lägga mer detaljer på vad hon har blivit utsatt för. Men vilka brott kan man liksom få ett maxstraff för? Eftersom det här inte räcker till. Ja, mord naturligtvis. Alla som sitter på livstid. Livstid kan man... Det finns ett drygt 20-talet brott där livstid ingår i straffskalan. Men samtliga som avtjänar livstidsstraff på våra anstalter, de är dömda för mord. Mm. Så där kan det fortfarande bli så, ja. Men även där har man svängt åt det mer liberala hållet. Det ska till väldigt speciella mord för att numera bli dömd till livstid. Ett tag var det normalt straff i dödligt våld. Mm. Ja, det här är verkligen ett ämne som berör och upprör. Definitivt. Ja, jag håller på med det hela mitt liv. Jag borde ha en viss tröskel, men sånt här gör mig faktiskt upprörd när jag ser det. Va? Och jag har full förståelse för åklagarens sätt att resonera. Mm. Ja, verkligen. Ja, tack Leif för att du kom hit och sken lite ljus på det här, för det behövs.